Niklas vaknar upp, klocka knappt åtta. Klar för en dag i Roblox sin gata. Med navnet ut, fischer på YouTube står han klar. Hele verden ser vad han gör, han är stjärnen vår. För han är Niklas Roblox-mysterien här. Han bygger och lager, han har sin egen sfære. Spiller hela dagen på skärmen han blir. Ulkfischer tar oss med på nya äventyr. Donate spillene hans, blir stor och känt. Folk strömmer till pengarna sent. Han om designer med stil, ger alla en chans. På Discord med vänner, de ler och har balans. För han är Niklas Roblox-mysterien här. Han bygger och lager, han har sin egen sfære. Spiller hela dagen på skärmen han blir. Ulkfischer tar oss med på nya äventyr. Donate spillene hans, blir stor och känt. Folk strömmer till pengarna sent. Han designer med stil, ger alla en chans. På Discord med vänner, de ler och har balanse. För han är Niklas Roblox-mästaren här. Han bygger och lager, han har sin egen sfære. Spiller hela dagen på skärmen han blir. Ulkfischer tar oss med på nya äventyr. Han skaper en verden, en dröm på sin skärm. Med vänner från nätet till spelvarme och tärn. Sammen utforsker i lagen och stort. Ulkfischer vill följa med. Niklas Roblox-mästaren här. Han bygger och lager, han har sin egen sfære. Spiller hela dagen på skärmen han blir. Ulkfischer tar oss med på nya äventyr. Så hvis du ser han online, bli med och bli stor. Niklas och Roblox är helt uten spor. Från Discord till YouTube, vi hänger med på.